Välkomna till söndagsskolan i Sankt Halvar. Idag är det den 19:e söndagen i den allmildiga tiden, kyrkåret. Och bara för en liten påminnelse, det är därför vi har grön duk på bordet. Det är det man har under den allmildiga kyrkåret, eller den tiden då vi kallar för den allmildiga tiden. Vi begynner med att göra korsets tecken som vanligt. I Faderns och Sönnens och den helige Andes namn. Amen. Och idag så tänder vi lys för alla människor i världen som är på flykt, som blir förföljt och som blir undertrycket för det de tror på och det de önskar och längtar efter. För idag ska vi nämligen snacka om Elia. Jag vet inte om det är så många som känner han. Ja, det är det. Oj, så otroligt skitna briller jag hade här. Jag må bara rätta upp på det. Elia, han var en profet. Och deras husker kanske det som har sett, hört på mig förr. Att jag snackar ganska mycket om profeter inemellan. Och Elia, han levde för väldigt länge sedan. Alltså länge för Jesus blev född, levde Elia. Och den gången så var Ahab kung i landet. Han var kung över hela Samaria. Och Elia, han var den sista profeten som var igen. För att alla de andra profeterna hade blivit förfulgt och undertryckt och satt i fängelse. Och många hade dött. Men Elia, han var den sista profeten. Och han prövde att finna en väg och fortsätta att vara profet. Fastän det var så vanskligt i detta landet. Och det gick inte så bra. Först. För det var så att efter att Elia hade varit igenom många prövelser och många grusamma ting så måtte han till slut flykta för att han blev direkt truet på livet. Han visste att hvis jag inte rymmer nå, då vill jag inte leva länge. Och därför tog han sin stav. Han rymde ut i öknen. Som dere husker så är det fortsatt mye öken runt omkring i Palestina. Och dit flyktet Elia. Och han blev så törst och så sulten och han mistet staven sin. Och han vandret genom öknen. Och till slut så sa han dessa orden. Och nu ska jag läsa det. Nå är det nok, Herre. Det sa han. Nå är det nok, Herre. Jag orkar inte längre. Och så la han sig ner under en av dessa buskarna. För att söka lite ly för den brännande solen. Och så tänkte han. Nå sover vi här. Kanske jag aldrig vaknar igen. Jag orkar inte mer. Nu är det nok. Du har prövd mig nok. Och jag orkar inte. Men vet du vad som skedde då? Nu är det viktigt att jag berättar detta helt ordentligt. För då skedde det med detta. Att en ängel kom till Elia. Där låg han. Under busken och bara tänkte, nå är livet över, jag orkar inte längre. Och då kommer en ängel. Och ängeln,
Han sier, stå opp og spis. Ser dere noen mat her? Stå opp og spis. Her har Elia flyktet og vært redd, og han er tørst, og han er sulten, han er utslitt. Men engelen sier, stå opp og spis. For hva har Gud gjort for Elia? Gud er jo glad i Elia. Han har medynk med ham. Og han, Elia er Guds profet. Og derfor passer Gud på ham. Og det Gud har gjort, det er at han har satt en kurv her. Og i den kurven så er det helt nybakt brød. Og ved siden av så står det en krykke med vann. Frisk, kaldt vann. Plutselig, rett ved siden av der Elia lå under busken. Det bare var der. Og engen sier, stå opp Elia og spis. Og Elia, han gjorde jo akkurat det. Han var jo tørst, han var jo sulten, så at han spiste og han drakk. Og han tenkte, nå vil jeg leve i hvert fall en dag til. Men engelen kom jo tilbake til ham. Og engelen sa, til og med han rørte ved ham. Han rørte ved ham og sa, Elia, stå opp og spis, ellers blir veien for lang for deg. Og på ny så var det ännu mer bröd och ännu mer vann till Elia att spisa. Fastän han hade ju akkurat druckit så att han var icke törst längre, men där var mer vann och mer bröd. Och han stod upp igen och han spiste och han drack. Och styrket av den maten så gick han 40 dagar och 40 nätter tills han kom till Guds fjäll, Horeb. Och där gick han in en hule och där sov han genom hela natten. Fred. Nu var han i Guds sanna beskyttelse i fjället som Gud härskade över också i de vanskliga tiderna den gången. Jeg håper at det er mange mennesker som liksom Elia har måttet flykta og som tørster og som sulter, at de får oppleve samme sak. At de også møter en engel. Kanskje den engelen er meg, eller deg, eller din søster, eller din bror, som sier, stå opp, spis. Veien er lang. Og bare ved å spise, så får du krefter. Å spise av Guds gaver. Å spise av Guds kjærlighet. Og levende vann og levende brød. Men også av ordentlig brød og av ordentlig vann. Det som vi drikker og spiser hver dag. Jeg håper at de som er på flykt möter en ängel som ger dem krafter till att vandra vidare till målet som är Guds fjäll eller ett nytt land, en trygghet väck från alla faror. Det är vad jag ber för idag. Och så tänkte jag att vi ska synga en sång. Det bröd med sulten bror som må hemlös vandre.
vårt kall på jord, bära bör för andra. Det ditt bröd med sulten bror, sen du fick det livet, räck en hand och si ett ord som ger lys till livet. I Faderns och Sönnens och den helige Andes namn. Amen.